God morgon internet! Det är Nobelvecka och det är en av mina absoluta favoritveckor på hela året. Och då gör det mig extra bedrövad naturligtvis att när man igår sökte på Nobelpriset så var det inte pristagarna på, för fysiologi eller medicin som dök upp allra överst utan det var sopsäcken Arnaud. Den så kallade kulturprofilen som igår rätteligen, antar jag, blev dömd till två års fängelse för, för våldtäkt. Men det är ju bedrövligt att, en, att den globala storyn om vårt allra finaste pris ska behöva handla om en sån sak. Så skäms på dig Arnor och skäms på hela, hela svenska akademin som, som lät det bli på det här viset. Jag kan inte nog beskriva hur frustrerad och irriterad jag är. En annan sak som aktualiserades igår runt Nobelpriset, det var det som jag satt här och pratade om den 3 oktober förra året i den 'En sak idag' som hade nummer 57. Det var då jag var så exalterad över att Ligo fick Nobelpriset i, i fysik. Äm, där vi äntligen kunde mäta gravitationsvågorna. Äm, men det som, jag, det, som jag, det som störde mig då och det som stör mig nu, det är hur, hur Nobelpriset får kritik, berättigad kritik för den här regeln att, att det bara får lov att vara tre personer, som max tre personer på mottagarlistan. Och det funkade jättedåligt med LIGO där det var tusen forskare som hade skrivit under det paper som man egentligen eh, gav priset åt. Eh, det fungerade jättedåligt med Higgspartikeln Higgs naturligtvis. Och det fungerar faktiskt jättedåligt med, med det pris som eh, som, eh, som har delats ut nu till, till Allison och Honjo. För att den forskningen som de har gjort, det är inte bara de som har gjort den. Och vi vet ju det vid det här laget, men det blir ändå skevt. Det känns som att, att det kollaborativa sättet som, som eh, som forskningen bedrivs på idag funkar ganska dåligt med Nobels idé om hur vi ska skina sökarljuset på enskilda forskare för att, att tilldela dem det här priset. Så att jag tycker att vi behöver, vi behöver fundera på det. Men ni vet ju vad jag brukar säga, det finns saker vi kan göra någonting åt och så finns det saker vi inte kan göra någonting åt. Och för var och en av oss är det viktigast att, att fokusera på det vi kan göra någonting åt. Och då tror jag det är mer värdefullt att studera vad som Allison och hon ju faktiskt fick sitt pris för här nu och, och använda våra hjärncykler på det. Och så här är det ju, de, de får ju det här priset för sitt arbete med att eh, Eh, klura ut ännu mer om hur immunsystemet fungerar. Hur vårt immunförsvar fungerar. Och genom att, att på två helt olika sätt här, eller inte två helt olika men med två helt olika proteiner som bas eh, arbeta med gasen och bromsen för immunsystemet så har de alltså kommit fram till ett sätt där vi kan idag bota eller åtminstone begränsa cancer som vi tidigare inte hade någon som helst möjlighet att komma åt. Alltså ni vet cancer är ju våra egna celler som sätter igång och växer okontrollerat och på ett skadligt sätt. och Det traditionella sättet då att möta det, det är ju att man går in med kirurgi och skär bort eller att man med strålning eller, eller eh, kemiska preparat försöker se till att, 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 att stoppa den här celldelningen och, och få bort den här skadliga cancersvulsten. Um, det är inte så enkelt med, med cancer som är spridd i hela kroppen. Till exempel melanom kan det vara väldigt besvärligt på. Um, I synnerhet om det sitter inne i kroppen. Um, melanom är alltså inte bara hudcancer. Ja, Lång story short, när cancern är väldigt spridd så måste vi hitta ett annat sätt. Och det de då har hittat här nu det är hur vi kan använda immunsystemet för att angripa cancercellerna. Och Det bygger på att man får immunsystemet att gasa på ett speciellt sätt. Alltså istället för att man, som vi gör med till exempel allergier och reumatism och sådär vi har problem, att immunsystemet går på högvarv istället. Det, det, det gasar när det inte ska gasa och, och på det viset så får vi reaktioner som inte är bra. Eh, och Då försöker man bromsa immunsystemet. Så, så gasar man på det här istället och man gör det då på ett kontrollerat sätt. Och Det här är fantastiskt för cancerforskningen men det är också fantastiskt på ett annat område och det är det man pratar om eh, att, att försöka bromsa åldrandet eller att bota åldrandet egentligen. Och då, då håller vi precis på här nu, det har vi varit inne på tidigare runt Calico, att försöka knäcka det här med åldrandets mekanismer. Och, och man pratar om health span. Alltså det är två olika, två olika forskningsområden. Det ena handlar om att försöka bromsa åldrandet och kanske till och med reversera det. Spännande grej. Och det andra, det handlar om att bota döden. Va? Och, och Cancer, det handlar om att bota döden för det dör vi av. Men runt den här forskningen nu om, om immunförsvarets gas och broms så ser man också att en stor del av, av åldrandet har med detta att göra. Och jag är ju helt obsesst, inte bara för att jag vill leva till jag blir 850 år, jag och Raymond Kurzweil, utan jag, också, jag är också besatt av den här idén om att vi kan försöka jag ska inte säga bota döden, men att vi kan hindra åldrandet så att det man kallar för vår health span, alltså den tiden vi lever med, med relativt få funktionsbegränsningar, med, med kognitiv skärpa kvar, eh, det handlar inte om utseende för min del utan det handlar om det interna åldrandet. Om vi kan bromsa det och se till att vi har ett, ett hälsosamt liv med livskvalitet så länge som möjligt så kommer det att få fantastisk påverkan på vårt samhälle. Sen är ju naturligtvis den andra effekten av hela den här diskussionen, det är att vi måste arbeta med den här idén om vad ska vi egentligen dö av? Men det är, det är mer ett problem för de forskare som arbetar med att bota döden. Ja, i alla fall fundera på hur samhället skulle behöva ställa om. Om det var så att vi inte hade en långsam decline. Alltså att vi, den här tiden där vi behöver, där vi blir så gamla och sjuka att vi, att vi behöver mycket hjälp. Om vi kunde krympa den tiden istället så att vi var fullt fungerande, aktiva, välmående människor under en längre tid. Hur hade saker och ting förändrats? Det tycker jag vi ska fundera på idag. Och Det här var en sak idag och jag är tillbaka imorgon naturligtvis. Och imorgon kommer det vara fullt fokus på rapporten Svenskarna och internet som släpps imorgon. Och eftersom jag kommer att gå live klockan, jag kommer inte gå live, men jag kommer att lägga ut det här vid sextiden imorgon bitti. Så kommer det här vara en av dina första chanser att få reda på vad som står i rapporten Svenskarna och internet. Så häng på en sak idag imorgon. Ses vi, hejdå!